Som ni vet är jag och Mumbi först in i pandahuset. Jumi har inte kommit hit än. Och jag ska passa på att pranka Jumi inne i Roblox Bloxburg. Men för att klara av detta så bad jag Mumbi att smyga sig in till hennes kontor och hacka sig in på hennes dator och ta reda på hennes lösenord till Roblox. På så sätt kan vi alltså få tillgång till hennes hus inne i Bloxburg och utsätta henne för det här grymt roliga pranket. Glöm inte att kolla på hela videon för att se Jumis episka reaktion. Nu har det blivit dags för Thomas nya merch! Du kan köpa en signerad affisch, Mumbis egna t-shirt, Thomas t-shirt, klistermärken, nyckelringar och mycket, mycket mer. Thomas nya merch hittar du på pandai.se. Som ni kan se nu är jag alltså inne på Jumis konto i Roblox Bloxburg. Vi har inte jättemycket tid på oss, det ska jag berätta för er. För jag vet att Jumi är på väg med tåget hit till Gävle och till Pandai-huset. Så det gäller att vi skyndar oss på här. Men vi har alltså full tillgång till hennes konto nu. Och jag tänker att vi ska bygga en undervattenshus under Jumis hus här. För hon har ju byggt det riktigt coola huset som ligger ute på en öde ö i Bloxburg. Men jag tänkte verkligen pranka henne genom att bygga ytterligare en våning som ligger under den här poolen. Alltså det kommer bli så galet. Du ska alltså bygga ett undervattenshus inne i hennes pool. Det här kommer bli så bra. Alltså jag ska vara ärlig med er. Jag har ingen aning vad jag håller på med just nu. Jag såg en annan youtuber göra ett liknande prank på en person. Och då tänkte jag, det här kan inte vara så svårt. Men jag vet inte om jag gör rätt nu. Alltså kolla, det här ser så galet ut. Vattnet bara forsar in här, men ändå inte. Jag tror att enda rätta just nu, det är att vi sätter ut en väggar också. Vi ska se här, väggar. Jag tror vi sätter en vägg. Det kommer bli ett riktigt litet hus, mina vänner. Men jag tror att det kommer bli så bra. För vi vill inte ha för stort. Jumi ska inte få veta vad som försiggår här. Så det blir två gånger typ sex. Två gånger sex block blir det. Och jag hoppas nu. Alltså jag vet inte riktigt. Men jag hoppas verkligen att vi kan sätta en dörr in här. Om det funkar nu. Så det här är helt galet prank. Och jag hoppas verkligen att det funkar. Tänk om vi kan sätta. Jajamän, jag tror det. Yes, vi kan sätta den där. Okej, jag måste direkt in och kolla. Tänk om det här skulle fungera. Oh, wow, jag tänkte säga varför jag är Jumi för. Men jag vet exakt varför jag är Jumi. Det är för att jag ska pranka den. Alltså, kolla in det här. Alltså, jag vet inte. Är det här en bugg? Eller vad är det som är? What? Jag kan öppna dörren in till hennes pool. Det här är så bra. Ni anar inte hur bra det här är. Det här kommer att ha en endast aning. Men som ni kan se just nu. Det är ganska uppenbart att det är någonting lurt på gång här. Så det vi behöver göra är att först och främst fylla det här rummet med massa roliga grejer så att du kan bo där under. Och sen även lägga tak över så att ni inte kommer en blekaste aning på vad som försiggår. Det jag tänker göra nu är att byta färg på taket så att det matchar gräset. Och sen har vi samma sorts struktur också. Hon kommer att ta en sån. Vi ska se här, vart har vi den? Vart har vi grässtrukturen? Jag har alltid svårt att hitta den. Nej, där har vi den, mina vänner. Där har vi den. Okej, sen behöver vi bara göra samma sak på de här kanterna också. Boomly bangly dag! Okej, kollar man riktigt nära så ser man att det är en kant där. Men jag tror inte Jumi kommer att spendera så mycket tid på att kolla på just det. Så vi är alltså på god väg nu att verkligen kunna säkerställa att det här blir årtiondets bästa prank. Men vi måste som sagt fixa till lite grann först in i det här prankhuset. Och det vi behöver nu är ett bord. Det är exakt det vi behöver, för det är nu det roliga kommer, mina vänner. Ska vi slänga på en dator? Boom eller bang, säger jag. En dator ska vi ha. För med hjälp av den datorn sen så kommer vi sätta ut massor av övervakningskameror i Jumis hus så att vi kan följa henne hela tiden när hon sen kommer undra vad det är som försiggår när jag typ börjar spela upp massa konstiga ljud och det underifrån den här hemliga huset. Så det kommer bli så bra. Vi har en där i mitten, tänker jag. Men vi ska faktiskt prova en på en gång, tänkte jag. Oh, kolla. Det ser så bra ut! Och titta vad fint hennes hus är förresten. Hennes hus är så fint här ute i vattnet. Men inte det vi ska kolla på nu. Vi slinker ner här. Åh nej! Jag har ingen belysning här nere ju. Rackars bananer. Okej, du får se till att fixa sen. Men nu kollar vi security-kameran. Wow, nice, okej. Bra. Åh, det där är jättebra. Då ser vi utgången också. Det här är så bra. Så då kommer vi kunna hålla koll på Jumi sen när vi börjar pranka henne. Det vi ska göra nu, mina vänner, är att vänta på att Jumi kommer hit till Pandai-huset. Hon borde vara här om ungefär. Varför kolla på den handen för? Det är där jag har klockan. Om ungefär 20 minuter. Så jag pausar videon så länge. Så ses vi snart igen. Så då är vi tillbaka, mina vänner. Det har nu gått en halvtimme sen senast. Men Jumi är nu på väg. Eller hon är inne på sitt kontor. Och vi ska ta ringa upp henne nu på Discord. Vi ska se här. Så.
Hallå? Tjena Yumi, läget? Du, jag ville spela in en video med dig. Ja! Är du inne i Bloxburg eller? Ja, jag är det. Jag är så trött. Det var en sån lång resa. Alltså, okej. Det är perfekt. Du kan vara ganska lugn. Det är jag som kommer prata mest. Den här videon kommer bli ganska rolig. De har släppt en ny uppdatering i Bloxburg som jag tänkte visa dig. Men oh, du kan väl gå hem. Du kan väl gå hem så länge. Okej, kommer du att hämta upp mig med motorbåten då eller? har du alltså, jag kommer typ drunkna här i berg, så trött. Nej, men gör inte det, men drunkna inte. Så jag kommer alldeles strax. Jag ska bara fixa några grejer här, okej? Okej. Jag kommer muta dig så länge för jag kommer prata med mina tittare, okej? Mm-hmm. Bra. Hej. Okej, så då har vi allting förberett egentligen in i minsta detalj. Det vi ska göra nu är att försöka, det tänkte inte riktigt jag på, men vi ska alltså försöka ta oss ner in i det underjordiska rummet utan att hon upptäcker oss. Det bästa hade egentligen varit att haft något träd framför eller så. Men vi ska se här, jag måste kunna mig. Hon verkar vara inne. Känner jag Yumi rätt så kommer hon börja bygga. Hon älskar att bygga ner i Bloxburg. Jag får hoppas hon inte gör det, för då blir jag utkastad därifrån. Vänta, kan du se det? Okej, nice. Okej, mycket bra. Vi har nu kommit in i vårat undervattensrum. Boom, okej. Hon är inte där vid utgången. Jag hör att hon kollar på tvn. Där är hon! Hon sitter och kollar på tvn. Ser ni mina vänner? Det vi skulle egentligen kunna göra nu är att vi startar vår egen tv. Vi hör ju att hon sitter och kollar på nyheterna. Vi kan slå på neon... Vad heter den på någonting? Den här. Vi ska kolla här. Byt kanal. Vi ska se. Vänta, vi ska slå... Så Yumi, hör mig. Yumi, jag är på gång nu. Ja. En sekund till bara. Jag håller på och fixar lite grann här hemma. Tommy, hallå. Det är någonting som låter hemma hos mig som jag inte vet var det kommer ifrån. Okej, vadå för något? Nej, jag vet att det är något ljud. Jag känner igen det, men jag vet inte var det kommer ifrån. Men det är säkert din tv, tror jag. Jag hör ju det. Jag ska stänga av den. Vänta. Det låter fortfarande. Okej, men vänta. Yumi, vänta, det är en ny uppdatering. Vi ska se här. Står du inne i ditt vardagsrum vid tvn? Ja. Ja, jag vet exakt vad du ska göra. Hoppa upp på tvn. Vadå, hoppa upp på tvn? Ja, ställ på tvn, Yumi. Okej. Okay. Hör du fortfarande det där ljudet? Jag har inte kommit upp på tvn än. Skulle vi kunna göra så här? Det här är en ny uppdatering i Bloxburg. Om du hoppar 3 gånger på tvn, så kommer du skaka om den och då försvinner det där konstiga ljudet. Så gör det. Nej, det luras. Nej, jag lovar. Prova det. Okej. Hoppa 3 gånger. Har du gjort det? Ja. Funkar det? Jag tror det. Det funkar. Okej. Okej, okay. Så här är det ju, men det här är en ny uppdatering. Det är typ bara du som vet om den just nu. Alltså den är så episk. Du anar inte. Vänta, varför med lampan? Tändes det inne hos dig, Yumi? Ja. Okej, det här är så det så konstigt. Det var mörkt nyss. Vänta. Nej, då tändes, men om vi säger jag tror provar att sätta på TV:n igen. Prova att sätta på TV:n. Ja, jag gör det nu. Det är någon kortslutning, tror jag. Vad är det som händer? Jag stänger av tvn. Det är också. Alltså, jag tror inte på det. Alltså, vad håller du på med? Det här kan inte alla stämma. Alla lampor släcktes. Nu stänger jag av tvn för att se om den tänds. Okej. Alltså, är det någon utanför som håller på och busa med mig eller någonting? Alltså, Jimmy, så här är, jag vet att det är många hackers. Det är hackers som håller på. Det kan vara spelmästaren, det kan vara Myrg. Eller så är det bara några utomstående. Det händer väldigt ofta just nu i Roblox. Framförallt alltså, i Bloxburg. Det är konstigt. Jag går upp till mitt rum. Jag tycker det börjar bli läskigt. Okej. Och varför är det kolsvart för? Varför kan jag inte tända några lampor för? Jimmy, jag vet ett lifehack. För att kunna tända lampor så gör så här. Gå till ytterdörren. Gå till ytterdörren där nere. Så har jag ytterligare ett nytt lifehack som man kan göra i Bloxburg som ingen annan vet om förutom du och jag just nu. Så skynda dig ner till ytterdörren. Okej, nice. För att få tillbaka elen, Yumi. Så behöver du öppna och stänga dörren 3 gånger. Jag lovar dig. Nej, prova. Där ljuger du bara. Det stämmer inte. Om jag har rätt så får jag 10 000 Robux av dig. Ja, absolut. Okay. Kan du få. Prova, Yumi. Prova, ska du se. 3 gånger. 3 gånger. Öppna. Stäng. Öppna.
Stäng. Öppna. Stäng. Va? Det är inte sant. Slogs den på? Jimmy! Du skyller mig 10 000 robux nu. Så är det bara. Funkar det? Alltså, jag kommer ju fattigt ha mig. Jajamän, jag kommer här nu. Åh, hej och hå, hej och hå. Sådär. Jag tänkte vi skulle spela in video. Oj, nu. Oj, vad fort du gick. Just det. Så här är det, Jimmy. Jag har faktiskt redan spelat in den här videon. Så du är redan med på den, skulle man kunna säga. Vadå? Vad menar du nu? Följ med mig. Jag ska bara sparka sönder den där först. Så, följ med mig, Jimmy. Ser du någonting mystiskt här omkring? Ser du någonting som sticker ut utöver det vanliga? Någonting som inte riktigt stämmer? Nej, jag tycker allting ser som vanligt. Okej, hoppa i vattnet här med mig. Och så följer efter mig. Och så tar du ett djupt andetag här. Ett, två. Okej. Och så simmar du in där i hålet. Men. Wow! Vad är det här? Det är jag som har prankat dig hela tiden. Jag har styrt övervakningskameror via den här datorn. Jag har stängt av och satt på elen. Och det är jag också som har stängt av och bytt tv-kanal hela tiden. Men Tommy! Nej, men det var jag var dock med att pranka lite. Det är alltid roligt nej, att pranka. Nej, det var inte dugt. Det var taskigt. Jag började tro att jag var hemsökt där jag bodde. Men vet du vad? Det är hemsökta personer som finns också i Bloxburg. Så det ska vi se upp med, Jimmy. Det ska vi inte skoja bort, tycker jag. Okej? Okay? Jag vill bara hälsa dig varmt välkommen till Pandai-huset. Nu är det du, det är jag, det är Mumbi som bor här. Vi kommer ha så, så kul. Jag hoppas också att ni som tittar hade kul. Ge en tumme upp på den här videon om ni vill se oss fortsätta ha roligt i Roblox och kanske Bloxburg. Så ses vi helt enkelt snart igen. Ta hand om er nu och chili-chong!